10 år är jag i Amerika och jag är en sjuksköterska. En dag blev jag upptäckt av en fotograf, så nu arbetar jag som en modell. Jag har boxat flera gånger. Jag har träffat en söt kille. Han är rolig och söt. Vi dejtade förra veckan. Jag är en rolig söt tjej. Sen åker jag tillbaks till Sverige och jobbar som konstnär 3 månader. Sen åker jag till Amerika igen.